Ja, snörstolen är tillbaks. Ja, som ni ser så läser jag tidningen upp och ner. Ja, ni kan undra varför. Jag har så extremt många Leksands fans. Jag är inte det i stallet. Men enda chansen att se dem i topp i tabellen, det är att läsa tidningen upp och ner. Nog om det. Ja, annat som vi ska kommentera, vad som har hänt i veckan. Ja, valet var ju här i veckan. Ja, jag tror att det är 1,50 på ett omval inom ett år. Så, att, så det enda jag kommenterar om det. Sen hänt saker. Frankrike har gått som tåget den här veckan. Och här hemma har det inte gått så bra. Frankrike, vi börjar över med det roliga. Frankrike, Hurtado vann i söndags. Oskar körde sitt första lopp på gräs och vann på en gång. Så han är 100% på gräs. Riktigt kul och fina pengar var det. Sen var Bart Nyto och fyra där i tisdagskväll med mig i vagnen. Trodde jag kanske skulle vinna 700 kvar, men det är bara ut lite och var fyra. Sen var ju Right Key 2 i Monteloppet på onsdagen och fick 7,500 euro där. Och sen Apollo Ducasi var väl veckans bara tjuff. Ah, så fin som man kändes. Riktigt läcker. Den blir spännande framöver. Sen här hemma i Sverige så har vi väl haft någon... Ja, det har varit en dålig vecka och jag tycker inte stallformen är helt perfekt. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är som inte stämmer heller. Men givetvis håller vi på att fundera och tänker efter vad det kan vara. Men ja, vi vänder det nog ganska snart ändå tror jag. Vi ska ikväll till Rome med två stycken starthästar. Fem stycken tvååringar ska ut och greja lite med premie och kval och sådär. Så spännande där. Imorgon solänget har vi två riktigt intressanta på V75. Twilight Eyes och Nine Points Lucy. På söndag har vi Ulan Noir, startade Grain, sitt passande lopp för hans del. Och sen är det lugnt till och med onsdag, där vi har två stycken ut, bland annat Copy Made i auktionsloppet. Auktionsloppet är någonting som alla hästar ska få vara med i, som har varit sålda på Kriterie eller Elitauktion. Det är Kriterieauktion nästa fredag är det på gång, där ligger vi riktigt bra på det hittills. Jag har besökt 10 gårdar hittills som har hästar inför auktionerna och tittat igenom vad som finns och känner mig bra förberedd inför auktionen och jag har fått några köporder utifrån hästägare också, så det känns spännande auktion framöver, så får vi se nästa vecka vad det kan bli utav det. Nästa fredag har vi starttestat på Solvalla och sen det är så långt det sträcker sig. Men som sagt, Kriterieauktionen är väl det som är komma skall. 450 hästar som ska byta ägare och jag hoppas ju få med mig givetvis Kriterievinnaren och Oxvinnaren med hem därifrån. För jag har ju köpt en Oxvinnare där i alla fall en gång. Ja, det är väl det som har varit lite klurigt den här veckan. Sett att Solvallas hästägarförening är ute och kacklar en massa och tycker det fanns för mycket sakfel i den artikeln. I sak så är det rätt att vi ska förändra saker, men hästägarföreningarna i Sverige har inte varit på hugget och vill förändra saker och ting på slutet. Så att nu helt plötsligt kommer med massa konstiga, desperata åtgärder. Och sen pratar man om att Solvalla ska vara nationalarenan. Jag tycker nog faktiskt Solvalla ska visa att de förtjänar att vara nationalarena innan man tar in för mycket luft. Det har man inte gjort de sista åren. Givetvis kan man kunna ha kritik, men jag tycker också att en konstruktiv kritik ska inte bestå av sakfel. Jag hoppas det kan ätas till och vi jobbar hand i hand med ST och gå vidare och ta travsporten dit den ska. Den ska vara positiv och vi ska ha bra förutsättningar för alla och det är det vi jobbar för. Men nu ska vi jobba mot Romme, Solänget, Grains, all over, Europe all over. Och sen är det auktion som gäller med nya framtidsspaningar. Ha det bra, hej!